Okay, sista i den här serien. Så ska vi utveckla och förenkla. För upphöjt till 3, det finns ett verktyg som ni kan använda som heter Pascal-triangel. Jag ska inte gå igenom det. Är ni intresserad så fråga din lärare eller boken finns också där, Pascal-triangel. Men jag ska göra den som de flesta skulle göra. Genom att utveckla den först så har vi x addera med h upphöjt till 2 multiplicera med x addera med h subtraherar med x subtraherar med h upphöjt till 2 multiplicera med x subtraherar med h. Okej, den här första så har vi x upphöjt till 2 addera med 2 hx addera med h upphöjt till 2 multiplicera med x addera med h. Och sen subtraherar med, jag gör så här, så har vi x upphöjt till 2 minus 2 hx addera med h upphöjt till 2 subtraherar med x subtraherar med h. Jag multiplicerar med x subtraherar med h. Okej, så om jag multiplicerar en h-nod, x-nod då till varenda, så får jag x upphöjt till 3, addera med 2 hx upphöjt till 2, addera med h upphöjt till 2x. Och sen, om jag ska multiplicera alla x-nod då, alla h där, så får vi addera med h x upphöjt till 2 addera med 2 h upphöjt till 2x addera med h upphöjt till 3 subtrahera med. Okej, exakt samma där så har vi x upphöjt till 3 subtraherar med 2. Den här gången det subtraherar, därför det är minus där. 2h x upphöjt till 2 addera med h upphöjt till 2x subtraherar med x upphöjt till 2h. Jag ska göra samma ordning som vi har gjort hittills. H x upphöjt till 2 addera med, därför det är negativ och negativ, så har vi addera med 2 h upphöjt till 2x och sen har vi nu negativ h upphöjt till 3. Samlar vi så har vi x upphöjt till 3 de här är lika, så har vi 3 hx upphöjt till 2 och de här är lika, addera med 3h upphöjt till 2x addera med h upphöjt till 3 subtrahera med, så har vi x upphöjt till 3 minus 3hx upphöjt till 3 är 2 addera med 2h upphöjt till 2x och sen addera med, nej, ja, subtraherar med h upphöjt till 3. Även jag är jätteförvirrad nu. Så här jag. Som ni ser nu så har jag x upphöjt till 3, addera med 3hx upphöjt till 2, addera med 3h upphöjt till 2x, addera med h upphöjt till 3, subtraherar med x upphöjt till 3, addera med, därför vi har negativ där. 3hx upphöjt till 2, subtraherar med, den här är 3. Så tar jag 3h upphöjt till 2x addera med h upphöjt till 3. Den där är 3. Där. Den och den. Och den blir 0. Och den här blir 0. Den som är kvar är 6hx upphöjt till 2 addera med
2H upphöjdel 3. Mm. Vi tar den bin och då. Så har vi x plus 2 upphöjdel 2. Och sen x plus 2. Så har vi det första. X upphöjdel 2 addera med 4x. Addera med 4. Och sen har vi x plus 2 kvar. Om vi multiplicerar en alla x har vi x upphöjdel 3. Addera med 4, x upphöjdel 2, addera med 4x. Och sen 2 under då, så har vi 2x upphöjdel 2, addera med 8x, addera med 8. Så har vi x upphöjdel 3, addera med 6x upphöjdel 2, addera med 12x, addera med 8. Och sen vi har ju den andra, så har vi x plus 2 i kvadrat, men det är minus där före parentes, så har vi x upphöjt till 2, addera med 4x, addera med 4, och sen parentes där. Så om vi sätter in här, minus där, minus, x upphöjt till 2, minus 4x, och sen minus 4. Och sen har vi den här, minus x, plus 2. Så har vi x upphöjt till 3. Addera med 5x upphöjt till 2. Och sen har vi 8. 7x. 12 minus 4 är 8. Minus 1 är 7. Sen har vi plus 6. 8 minus 4 är ju 4. Och sen plus 2 är 6. Och där är vårt svar.